Britta Sundberg-Weitman står där, hovrättsråd. Du har haft en egen hypotes om sammanhangen i Palmemordet. Det finns ju många hypoteser man kan ha, men en som låg nära till hands och som ju andra också har tänkt på naturligtvis, är att det skulle kunna finnas, som någon nämnde här ikväll också, ett samband mellan mordet och Olof Palmes roll som medlare i kriget Iran-Irak. Och i det sammanhanget så finns det andra dödsfall som man bör ha i tankarna också, som inte har blivit förklarade. Vilka då? Och det gäller 3 personer som jag har tänkt på, som alla har det gemensamt att de har speciell kompetens när det gäller internationell politik och när det gäller just att kartlägga vapenaffärer. Den första personen som dog var professor Hilding Ek, och det var i augusti 1983. Han försvann spårlöst och det skedde finkamning. Och sen flera månader senare så hittades hans döda kropp på en plats som de verkligen hade letat på. Det är också otänkbart att han kan ha tagit sig dit själv till den platsen. Hade han sysslat med den här frågan om Iran-Irak? Han hade varit journalist. Han hade varit med i styrelsen i Fredsforskningsinstitutet. Fredsforskningsinstitutet sysslar i mycket stor utsträckning just med att kartlägga vapenaffärer. Han var pensionerad professor i folket och bodde i Amerika med sin amerikanska hustru. Men dagen innan hade han kommit från USA, dagen innan han Vilka var de försvann. andra personerna då som skulle ha ett Det var samband? en annan person som kanske flera kommer ihåg. Det var 2 flickor, den ena hette Katz Falk, reporter på TV. Hon försvann tillsammans med sin väninna Lena Gräns i november 1984. Och det går att visa att hon sysslade med de kvarlämnade papper, nämligen att hon sysslade just med ett projekt som gällde krigsmateriel. Och den tredje personen? Och jag ska säga att det var likartat hennes dödsfall med Hilding Ek, så tillvida att båda återfanns sen gåtfört långt efteråt på en plats där man verkligen hade letat. Mm. Den tredje personen? Den tredje personen, det är ju naturligtvis Carl Fredrik Algernon. Som ramlade framför tunnelbanan? Han dog i alla fall av ett tunnelbanetåg och enligt min uppfattning är det utomordentligt osannolikt att det skulle ha varit självmord. Och av många skäl. Om du har undersökt det här, vad har du kommit fram till? Att det skulle finnas anledning för att pröva denna hypotes vidare. Att det är tillräckligt mycket som talar för det. Så att dessa dödsfall borde undersökas närmare. För när Katz Falk dog och när Hilding Ek dog, då visste man ingenting om de här vapenaffärerna. Man visste inte heller, det fanns ingen anledning att se något mordmotiv. Men ni hittade något som kunde tänkas vara ett samband alltså? Ja, givetvis. Är det inte så att det på varenda tidningsredaktion förekommer material om Iran-Irak? Är det inte så att folk kan ha klipp hemma eller syssla med vad som helst? Var det verkligen? Ja, men de här var ju professionella journalister och i varje fall beträffande det är alla Katz som Falk. jobbar på tidningar. Jag tror att det finns anledning att tro att Katz Falk hade kommit väldigt långt och det finns utomordentligt många omständigheter som är oförklarliga i samband med hennes död. Vad säger Sven Anér om den här teorin? Jag kan inte tillräckligt mycket om Katz död, men både Hilding Eks död och Algernons död anser jag oförklarade. Men är inte det här någon teori eller någonting som är liksom lika god som någon annan, som är rätt lös i kanten? Den ingår i den här kusliga bilden som vi försöker undersöka. Och låt mig säga att jag tycker den här tidvis glada tonen har dolt mordet på en statsminister på ett lite felaktigt sätt. Får jag säga det? Ja, visst, du får säga vad du vill. Gun och Gunmo, tror du att de här olika, den senaste teorin, är den mer värd än någon annan? Ja, den framförs ju på ett sakligt mycket allvarligare sätt. Men jag vidhåller min uppfattning att enda sättet att komma åt sanning är att utreda det noggranna polisutredningar. Det är ingenting som hindrar
att man om man hittar i en mordutredning ett underlag som pekar på att en annan slutsats man har kommit till är felaktig, att man kan ta upp det igen.